Björk Brynäs. Nummer 40 Sona K. Hansen. Nummer 11 Tori Arke. Nummer 12 Alta Elstjärnum. Nummer 13 Birra Mortensæter. Nummer 14 Lea Dorhus. Nummer 15 Selja D. Tolsen. Nummer 16 Gudrun Restor. Nummer 18 Jona H. Brynäs. Og av Hotsnum det Flemming Grapen, Kristoffer Dennitsen, Birra Johansen og Dejan Lacho. Nye VF, nummer 1, Troja Pedersen! Han för att visa sig att han senaste distren och i landskapet i handbollen och i handboll i år. Men till inte visst. VF har för nej att vinna hända distren. Skulle ta göra Sverigemästare och göra det till så vill det inte så stor distren men så vill han avgörande distren i morgon. Kintel vann ju kanske Ascender Ovanta förra finalodisten som var spalter mycket kvalt i Havn och så var utslaget nu 16 till Kintel. Och tog Ravrom till VF. Favoriten någon kan vi säga att få Anna lä i sitt spel så läs att här vinna och få att han avgörande 3 finalodisten i morgon som tar kan köra Sverigemästare oj. Och linjer kommer av Vattlen och vera presentera i nu och i har så för Kristiansen vemmar och så för det var kanske center ovanta att Kintel skulle vinna finalerna. Det var flera som sa att Lucian var småfyr att Kintel hej några mål mot VF. Och VF har för att vinna båda dessa men det var så inte det som hände och så vet de äta om 4-3 nice mentalt att spela en för hela momentum och det alltså spalade VF en vanlig underprestera och där när kvilla kvar var slutet där var ta. Ja, det är alltid att Kintel spalade bättre än den där igen och var ju grammare och var ju framför när Atlantisten och kanske Heiman VF som favorit så att jag syns Arne spaltarna ställa finalet har det ordliga runt på sig Kinle och har spalt distributionen ta Ice så det var inte överraskande och men jag ska säga till att en av liglalägaren Marianne Holm Jakobsen kör VF hon är inte vi och det är sina avers. Ja, så för att vara klart att färra igång till kvarja löten. Nu säger jag att det var fullt sett. Här är rättligen ekvar askvarar på gröna och goler. Men tar vi till i om Vattlen så halvt jag att det är borde det finns ju några fucking atträt alltså. Ja. Jag kunde sagt att kom i 130 visst var. Ja. Nästan. Så jag vet inte om ganska västmänniskor också att det är morgon där skulle komma. Men det kan vara för sent visst att vinna i det. Ja, det är att visst man VF har hemma men jag tycker att Kintel är i isen styrka ut sin tajta vunner så samförande som det gör det. Så att distrin alla tunna var jaune men Kintel har lyckats som EU-touch. Ja. Ett annat som är isen du vet när man snackar om ambassadörer är likelihood Chamava tror jag att Maja stod en okej dist och det gör det Kristina Eisner. Så det var intressant det och det som vi pratade om senast det är ofta väldigt distra. Jag har alltid utslut blev 16-9. Ja. Och det är inte helt vid Lamalon och kanske för att det sitter samma minst i det. Men jag vet att VF är det ser ut som Jacqueline Doro ska börja nu. Ja. Hon har släppt in i senaste distra. Nej. Och det var nog det som Anko snackade om att han ska heja Jacqueline lösta sin upp ja. Ja, ett läge vet som förut nu men nej, hon börjar in. Ja. Det är för att komma Jacqueline har runt när och kan utfordra avansen. Ja. Det blir spännande. Och VF för att göra botten upp. VF i Golon, Kintel och i Grönon som det alltid har varit. Jacqueline Doros, ja, och nu blir Raika Vuja i förskon handbollte, vann Nekv bei Selje Nastanon och Eisne i Kinle. Nu är de kommer att tro att det är slåna. Och samma kunde vi se om Dorrit Kristoffersen. Ja. Jojic, Eidron Eisne i det. Hon var ju en likla figur till Go Orange Stjärnan i kvinnohandbollte, men hon är Eisne kommer hem åter, så tar båda Västmanagenter och
Det har man första året här spela samman här och Ja, jag så. Det är rätt vi FL som tar här nu. Ja. Det vill säga onkel ur vaven alltid han den här Heidi Maria. Heidi Maria, ja, och Fria kom nu mot ändan men det är Boller ner i alla fall. Det är lokaler, ja. Ja, lokalspelare. Ja, och jag vet inte hur vi bojar efter spelarna är klara, men det tycker som att det är onkel formaliteter av onkel läge som grejer ska påstå, men är det chatt visst det då? Jag har alltid det var så som domar det här var så att ja, för Snil som hade helt Daniel och Herre. Ja. Daniel Samuelsson och Herre Pedersen Ja. som nog ombå Heina Fjärs. Jag vet inte men nu ombå man onkel långt. Nej. Det var det gamla. Det var det gamla. Det är några domar var till nu. Det är här där så imest men det blir spännande här så jag akkurat där första 20 minuterna kvar kommer bäst ur starthållen. Ja. Och Kintel sitter identiskt upp i varje person. Torret ligger av batchen och varje i för Dorten. Och Sjona ligger här i för Lillena. Så är det ström blåster igång då vi i FF här i allop. Och botten vill spalta ut efter i högre så igen. Dorita Kristoffersen och botten innan mina till Agnes Olsen. Så där Lilian Juros. Mittfyr i atter till Agnes. Så där Dorita och Agnes atter. Och till den här Mian till VF som leder botten gänka Svinna mittlen. Så kommer strykespelarna på i Kate Fredriksen. Dorita lägger till, skjuter och hade han rakt stånchen alltid och kom i spel efter och så är frikast till VF och en VF-spelare fick center ilt och till Dorita. Ja. Vad händer här? Hon lever upp på tjej. Ja, hon fick ett skump och tror att hon kommer i fotlar för. Jag sa inte hur effekta golla var det bilda. Så att det inte var mitt för här. Ja. Men helt säkert det VF för att röna att få Dorita med i spel. Skotten var ju av de bästa i finalen. Så Dorita med landa hon är råd shot efter men det ligger 4-1 så där Agnes Dorita efter. För in mot det hon skjuter för ett mål och så för Kintel och i allop och Birita i bollen vänster mejen till Marianne Birita efter. Och så är det Sjona om man kommer till Jöknon och det är stäcka och det blir frikast till Kintel. Så kommer bara in för Birita till han vanliga skiftningen ur Värje och i allopstövet Kintel. Bara i botten utfyrir till Marianne, bara efter, sen Sjona. Och Marianne till bara. Så är det Hjärta alltid som kommer center upp i så in av strykarna där det kan inte och så för VF stäv på botten Lilian Joros en länka sändning fram och i hoppne men och längt och Heidi Maria räcker inte till botten och botten för att ta och det blir inkast till Kintel. Marianna till Barre till Sune Hansen. Utav vanchen till Anje Eliasen. Runt efter Marianna av vänstra backen. Bara mittfyra, Suna och Bara. Och sen är det Marianna vänstermejen till Marianne. Åter till Bara, Suna och utav vanchen Anja Eliasen. Och han centrar i nätet till 8-0 till Kintel. 2 minuter farner. Kintel fick första målet. Spalt utav vanchen till Anja Eliasen. Så är det VF. Och Agnes Olsen kommer upp mittfyra och sätter botten i nätet till 8-1. Så det Kintel efter, långt i allop efter. Marianna har botten mittfyra. Och hon regnar att få en och så en lång sändning framåt till Agnes och färran och färr inte mål. Här kommer Maja ut och har en goda bjärgning med att det är inte så lätt. Agnes hon tökte sig efter botten och fick inte rejliga områds ta en skulle skjuta men Maja kommer ut och bjärgar för så vet du står och stilla. Lovely början men center så läst trillvande kanske ut vid 30 minuter farner och 8-1 Kintel efter och i allopen. Marianna till Barre till Sune så det var en till Anje så skiftar där centerplats Sune mittfyra Marianna och Barre här till Hesen Batchenon och så för Dorota ut och tar kontakt brotten ur
Alla spelen som kände här stäcker Sune. Och så röner bara skjuta ovanför och utspel från VOIF Malnon. Aknas över bollen. Och så ja, Monte där med stan men till Lucas Shadamon som anklar en spelare som kände i Värjene. Och Lilian Joros färran ut av bunchen. Här bjöar Jacqueline now. Bryter Jacknon för inte mål men hoppna kast alltid. Ja, vi har spalt och uttryckar 24 minuter. Så först, vad ska man säga? Ja, här är det som vi räknar vi till Värjene som är i fokus och vi tycker att ja, Berlin röjnar sig vid någon flyttning och vi är fröjna mer att få 17 gång och Kindle röjnar kvar det man till manspelen. Ja, vi är för ju alla uppe i Aknas mittfyra. Gajeron stäcker av. Spelar så botten till Dorothe, men Sanders ligger inte bättre än Asper. Så för Kindle fram vi Värjon 2, månliga som Värjon och Holgomans Värjon. Det kommer komma att till så där Aknas i brom och så var det botten dömter från VOIF. Ja, Dral. För Dral sedan ja. Och så är det Kindle latter och till bara Hansen. Hon är hoa skjuta. Och här är skottet blockerat och det är det frikast, ett hoppnarkast, ett frikast till Chantel. Bara till Sune, där skiftar. Ja, här ser det som Chantel får ut här och får under denna mansverige. Ja, det var en övergång och så får det fram och tagit på backarna ut. Ta hoa i helt inte VF hindra inte att spalta det. Ja, att ta Chantel tog Lilna bort ur så blir det också offensiva i då reisen. Chantel ju alla på och här röner Marianna ser vi skottet men Värjan kör VF kommer 4 och tar det hoppna kast till Chantel. Och sen teker Tori halt igen. Så där Marianna, så där Suna skjuter och Kristina förfättar bollen i Malnon. Så sänder de bollen i spel. Tori tar fram efter till Aknas. Och hon vill stäcka. Frikast till VOIF. Inte däck mål, 2 mål, 5,5 minuter färden och det som långt ner till varje spelare som ju har sett med en allspel i mera trillvande. Aknas till Dorothe. För en motor och hon lyckas som hur har bråta sig i Jacknon. Men vi är Hilton. Så kommer det kast i Tiche. Aknas mittfyra instrument till Lilian Joros och då vann till Jacqueline Doros. Och så är det Lilian. Så Dorota, hon rör sig vid en skåte och man fyra och botten blir dömt från VF Arn och skjuter till Lagvan. Ja, hon gör tråk. Hon gör tråk, ja. Ja, och VF spelar i körla till inte krampaktigt. Så försona ut Jacknon och Röner att Gerrit här som ofta ger hon smyger sig in i mitten och häver den av vissa Pontus för han sätter av men hon får frikast. Det är nästan vi kostar släppa skjuta. Ja, hon är god man kallar duellspel mantelman. Ja. Och så är det Tori Arke Samuelsen. Marianna till Sune till Baren. Marianna av vänstra backe Namina till Sune. Så är det Anja som kommer av Vansnon. Bara till Sune till Marianne. Och Tori kommer så av in av Vansnon. I vrom till Sune. Så är det bara Sune över åter mitt fyra. Rainer. Så är det bara så släpper Jacknon. Hon får inte mål. Hon var annars rättliga fri här. Det hade ju varit som rakt stången här ett Ja, utan man fick kan väl. Så Aknas. Skårar. Så är vi i fata 2-1. Ja, så var det en go-bjärging för Kristina. Ja. Bara kommer här och jag höger sig och skjuter närmast och Kristina lockar där. Och bara det är ganska sen drivande. Hon har haft en tror jag runt det här med körliga. Gevda 100%. Det är man till i det. Ja, hon var pura fröjs och hon åtte att finns mer på sjö som är man. Och så spelar där kött i allm så kände. Och så innan strykarna är Michel men i halvtida strykan blir Hilton här så och så blir utvisning Kate Fredriksson utvisad för att halta Björste Johansen. Ja, hon håller den 9. Ja. Men vi såg ju Eisne VF och det gör Eisne mycket kvalitet att Jacqueline som väljer vanker hon väljer faktiskt backer och högra vanker känner är purales kvar. Kände latter alla på och så missade bollen ut av vattnet där när vi ju går kör har var där Marluda står nu så kommer en center var en sändning högt över i hitbollen Monte missbollen ut av vattnet Marianne om man kommer Jacknon och hon sätter han i nätet men det blir brottskast
Bruksla för brottskastet Arren. Så att German Chase där man också bara lätt ser om det skor och så Bruksla 18 år kanske. Jo. Så det vi Ja, jag syns på knappar här och Marianna ska ränna så brottskastet så spårar om Arna där lugga väl. Där Geron mittenbeinen är faktiskt av Kristine och nyre golvet upp under nättachen. Så att det lukkar istället lugga väl. 2-2, 8 och en halv minut till färden. Inte något mål så först. nej. Det är investeringen hon ligger i vägparten och VF har inte funnit kanske Liljerna ett dåligt upp till skott. Och Kintel väljer inte högt upp i utamon. Ja. Kintel alla är bara också tatt på inte vägen i VF och tar vi att tackla. Ja, nu måste Sverige Kintes kvinnor efter Liljerna, Choros, så där Doritan till Agnes, till Jacqueline. Agnes åter shot fått 5 så där Jacqueline. Och skorar och Winston. Jacqueline Doros lägger VF 8-3-2. Det är så här som tar kunde gagna ut att ta i där man Sverige att det blir bättre plats och hvis det är fått 5 som Agnes så där så kunde skapa ett rum i här sånt där tänker. Kintel all upp efter. Och där färra tvär in av strykarna nu med hinner är och så är det Marianna Puraleis men Kristina Bjarkar. Det är Marlota Stone och Chinless som inte vill gagna ut sälja väl. Puraleis mitt fyra. Ja. Men Kristina har haft några gånger Bjarkar. Ja, hon har tvär ordentliga gånger nu. Här de Bjarkar skotten från Puraleis som Kintes spelar. Och nu är VOF fullman efter. Är det 8-3-2, 20 minuter färner. Agnes mitt fyra. Och frikast till VOF. Och alltid hade han här är det Ranti som är inkommen. Nej, det är han som heter Sara Backberg. Ja. VOF i alla fall. Lilian Joros. Och så missar där bollen. En sky sending eller tar Loftichen. Kintel i alla fall. Ja, här är nog några tekniska vittlereisen. Ja. Så det bara till Marianne, bara med 4. Och så utav vanchen till Anja. Men nu är vi målmannen av VOF, Kristina Grexite. Hon är väl ordentligt melda sig in i distan. Och hon teker lyckas som shots all i Kintes kvinnan. Och Bjarka i atter nu. Inte till att det var en så stor Malmö-läge, men att det var en Malmö-läge från vanchen. Ja. Vi såg att Jacqueline hon la upp i backen och det lät bara vanchen till Chandler färda. Ja. Det ser det ut till, ja. Ett minuter färner, här är 3-2 till VOF. Och VOF i alla fall. Lilian Joros lever upp och skjuter för ett mål. Och så en längt utkast framåt till Tori. Och hon loftar, hon är läs. Och hon lappar bara till den nätet. 3-3. Gott kontraspel till Kindle. Ja. Han Bjarchenk och en längre bulter och Tori till det färden. Och hon är pura trick. Tar hon kommer här så stövnar. Och det har sagt när vi där i hinta en ser kontramalen här. När Malmö klarar att sätta bollen när kött i spel. VOF fattar alla fem. Och Dorita har bollen. Heidi Maria. Så det Agnes. Dorita mitt fyra. Men bant i blockaden här och Kintel för att stäva bollen. Och Röjna börjar kötta ett. Men så missar där bollen. Men domarna ser att Kintel ska få han. Och det är kött som är samt. Jo, att det var Jordan. Ja, tekniska vittler här missar VF-bollen och genar en misstag. Och så där Kintlatter, bara Sona och Marianna. Bara högre med igen så kommer Anja, så där Marianna. Och så kommer Västmanna kvinnor i mitten och Kintles kvinnor får i halva botten med danter till. Ja, det är så här tekniska vittlar alltså. Missa botten och är kommer mitten för att stäva botten vid och så då Janne och åter nu. Det är men att det var så väl se ja och knapparen kom mitten och Agnes, ja. Jo, om till en parst spel någon. Och Kintel Röjner får komma i man mot man i vinstersöjen. VF i alla fem. Dorita till Agnes till Liljerna. Agnes mitt fyra. Så där Liljan.
Ja, och det får ju ordla flow i spelet det. det. Också kött ut och stämpla ja. så där, Ja, och bråda syns spelarna. Dorita, så är det Aknas mitt för standardskott, gott skulle mena vi så ju när över den. Och utspel från Kintelsmalon, mål. Och så blir det Marianna stäcka. Och Kintel ju alla på alltså, så är Osley Suna dotter kommer in och vanchen högre med in. Marianna till Barre, vi är till zone, bara med fyra mistrar med till Marianne för inom åter. Fintar, och man kommer Jack, någon kommer Jacknos. Flott mål från Marianne Garstad Resberg, hon ordnar allt tatt mål i hött och gott någon 100% avrik för henne och sätter bollen väl i nätet. 4-3 till Kintel, så där vi jag får dåligt där uppe, hon skjuter och hon skarar. Här lockar det och i halvtid där kostar Bjärstus Kintel 2 minuter. Ja. Här kommer Dorda i stora vi hör för och Bjärsta hon är själv som Bjärsta är ordentligt härlig vid henne och tacklar henne så får hon sätta bollen in. Ja. Det är det som vi är för bruk för det är att Dorda och att Liljan får sig bollarna och där kommer för så att det kommer in över. 4-4. Och Kintel i Alofen och det Kintel som är i Minnelota, en spelare ute och i 2 minuter. Ja. Och bollen är så bara tar sig här Angelin in i strykarna. Malmar är inne i korsna. Jag tar sig Wonkern för att stryka allt det. Så det bara och Marianna Tori och Pom och Kintel framvis. Marianna Rönna kommer i skottmala ut av Wonkern. Och här är Suna, men Malmar och Bjarkar, Kristina Ferran. Så det är VOF, Liljan över till Dorite. Och Dorita släpper i körtligan framåt och tar det frikast. 14,5 minuter farner. 4-4. Mål på attack finala här. Och VOF i alla fall Aknas till Liljarna. Liljan lägger upp, skjuter. Och jag hade Kintel fick paraden när 4 och botten stack ut av vatten och tar det inkast till VOF. Jacqueline till ja, så det Aknas med botten mitt 4 och Liljan Toros. Botten ligger inte ordentligt som han skulle, men så för Dorotan. Högran i nätet är ett välteskott från Dorite Kristoffersen Jojic. Så är 5-4 till VOF. Ja, nu är det Dorita vakna. Ja. Nu är det kommande i Sarrenika när det finns ett skott. Kintel i Alofen. Kintel är 20 sekunder från att vara fullmanna. Botten är 20. Barra till Suna. Marianna. Och utåt vänster med igen Marianna. Så är det Tori och Winston. Lever upp. Spelar botten från sig. Bara för en motor till Marianne. Ränner av finta. Så innan strykna. Och man missar botten. Och gott kors till Ankran kör VOF. Och frikast. Så är Bjärsta in i att Kintel. Så nu är Kintel fullman över. Ja, och Kintel har troblagar i vi stationera alla spelen. Att komma i köknen vägen är. Ja. Så där bara mitt 4. Suna ränner ut av vanchen och här hämtar Anchen. Och så ett underskott där Lukas Heldrische. Ja, det troblagar ganska i alla spelen så känner med det för så vid Eisen kör VOF. Så blev det center så läs kvar för botten. Och det enda vi att botten är kör VOF och det var nytt allo. Och så nästan handfast. Ja, men här är färd Macron där i varje spel. Absolut. Det är det varje spel att det är inte sånt att skulle. Nej. Magnus, ja. Det är så i en final. Jo. Liljan och botten mitt 4 nu vi är till Doriten ligger som lockt Sentigen för en åter mitt 4 åter till Doriten och ligger bet 4 hon och det kan måla kvar för nu. Ja. Nu är det Doriten att han för att Sverige visst ska Jana komma in och man Sverige till hon som helter VOF in i distan nu och lägga där och syr oss. Ja, och här får alla trustvägarna jag känner åter och hon kommer i hur för och för väck från Torit så att hon är nästan pura flyttmala shot i. Ja. Och det här liksom det backarna i VF som skulle få där
i dysten att Ja. och Kintel spelar på en helt annan måte, mera man till man spel, där prövar ha några övergångar. Och så är det andra personer eller Marianna som kör man mot man eller är det bara som ligger och finner striken någonstans. Men vi har inte sett det stora, vi har sett ett kontramål och det är inte något anlägg till att spela kött nian. Att vinna bollen så tar det helt roligt och så bygger det upp. Kanske jag också mer säga mer att jag tar det att släppa handbromsen. Ja, här får då så känner nu klart att börja efter. Och här är alltså 16 minuter kvar nu. VHF 8-6-4. Kintel och i Alapen. Suna har bollen mitt fyra till Marianne Esberg. Suna så skiftar där. Position. Marianne mitt fyra nu en löte. Till Sune. Hon bryter Jacknon och där brostkast. Det var en smart träck att smita Sune över vänstra back. Så att hon kan utföra man-till-man-spelet. Det är åter Marianna Esberg som ska röna sig vid brostkastet. Mot Kristine Grigseide. Och hon sätter ansiktet i nätet. 6-5 är stövan. Och VHF åter i Alope och Kintel helder att man Sverige. Ja, och hvis vi hittar efter Kintel finns det ett kontra, 3 straffer. Och så är åter timeout. Och ser ut som Kintel för man Sverige akna sig. Ja. Ja, vad säger du? Ja, det också som troblagarna är Kintel i stationera alla så. Det är ett kontra och 3 brottskast som där finns det. Alltså där finns det och ett från vänster. Där inte finns det något skott utifrån. Här att mot VF har finns det tror det systemalen här där kommer i fotlarferan och Agna säger i snett att en skottrand och där får gott något schmalle men det är månaden alla igenom. Ja. Ja, inte tog time out på ena vägen nu. Ja. På montera alltså. Det är nog tror att Kintel för fram att man Sverige och så skulle det ha justerat ja. Ja, och i alla uppnamn. Ja. Och det kanske öliga gott att reagera på ena vägen så att man får brötta hellre än att man kommer i troblägar och så ska man röna finna det att ja. Ja, så är jag känner inte smeta en tagga tvär på sig. Berg Agnas och Liljerna ja. Och så kunde det kanske vara plats så här så Jacqueline köra man mot man. Ja. Då tar för upp och skjuter och här kom så Kintel 4 och Paratan var uppe och tar ett nästan nästan förra stå botten. Här är plats till kontraräddning här men här det så jag lycka till. Ja. Det var ena för vi så en ordentlig kontra. Och ja, Kintel i alla på nu VF är kommer natter och alla Kintel är och just ner alla på någon. Marianna till Sona mitt fyra. Bara Hansen, Sona åter till Barde för helt emot åter till Sona. Vänster med till Marianne ut av bunchen. Tori och Jackson här. Och han sätter han öjla snackt i nätet men han är blivit tracka. Ja. Så Mali inte blir känt. Och test hvis man hickar rätt perspektiv och quit gentleman Sverige till nog till att sånt här att han för mig men det här tror jag inte spela en final jag tror att. Nej. Och här så kör vi ett nettopp det som kan hända ta i Blues och öppen. Ja. Det är möjligt att finna på andra ting och här spaltar in till striken out. Det måste vara broadcast men det blev så ett gott kast. Och nytt frikast. Nata. Så. Ja, här är Löjvoj. Är det domare? Ja, näka domare, ja. Så där Liljan vid botten, lever upp, skjuter inte. Dore tar för strax vid botten, så lever hon upp, skjuter. Och han får i nätet, men här alltid Maja skulle i fincha. Han var bänkt av honom. Och sväckna miste ju han i nätet. Gustav Berg, men Dore tar hon som skjuter. Sportingen är om hon är nå väl efter hansa. Så är det Kintel. Osle Sjonadötter från Vanchenon, men det är Kristina Grigseide. Hon är verkligen målet. Ja, och vi är för det om man har här. Ja. Bäge så läs att Malmaren tar till skotten som kommer. Särskilt här ute i högersvingen. Och att Dorda är ordentligt kom igång.
Ja, och så är det Jacqueline. Och hon ränner av bra till Jacqueline och hon får inte brostkast. Och nytt frikast. Så där Lilian lever upp, skjuter, Agnes, och så missar där bollen. Så här är det möjligt till att köra tjatalopp. Så är det Marianna som får botten. Vad händer? Hon var färra ut. Ja. Så rycker Dorot ut i 2 minuter för att stäcka Marianne och Reglea. Det är där handen kommer upp i anliten så är det 2 minuter. Och hon protesterar inte. Det är också fysiska tester man hör att det blå är i coach här utan och bottlarna så Askvarn är det tar liv ordentligt vi och är i ögonen. Det är helt säkert att västningar hade kannas här biten bättre mycket kvalitet. Jo, det stämmer då. Så det Kintel och bara Rainer bra till Jacknon men det var tror jag kast ja. Bjärsta till Bare, Paxmejen till Sona. Och så där Bjärsta. Sona utav vanchen till Oslöj. Så där Marianna, Sona. Och hon sätter bollen i nät. Då sa skjutan att så som skulle få ett frikast men hon fick bollen vissar och sätter han i nät och snutte fax Malman som mycket matte är skott. Och har man satt så tar kanske att vi FG det nummer här vi att tracka in av batchen så må hon finta några affärerna det eller liksom bara spel utav vänkarna då. Då säger ju som vänkarna inte känner klara lösa uppgåvan. Nej, och tog få av vänkarna väl gott plats. Ja. Tog ut så. Och så är det VF och där alla var spela in strikarna. Strikan fick svära bollen. Här är 21,5 minuter för 4 och lägger till 6 till VF. Och Dorita är 8-4-1 och fick 2 minuter Janne. Kintel i alloppe. Sona Hansen till Bare och så där Marianna. Bare Hansen mister med en. Marianna så till Tori och Vansnon. Marianna åter Bara. Vi är det till Sona. Bara mitt 4 in mot. Vi är det till Marianne. Fintare center åter till Bare. Och så ut av Vanchen så är det Osley. Och han lappar bollen upp på mannen men Eisny och förståndsnamn. Så det är inte så att hela VF-arna bara geva allt plats här öppet och här händer det inte. Nej. Just det Kintel fick det första målet här. Kintel kan göra det att det flytta till de stora arke i händan här vancheneran. Ja. För att lösa och för att det kommer till nästan kvar tillskottan. Ja. Och nu lägger jag det bättre för att vi tar er. Ja. Nu för vi förra på manater. Skulle där vara. Ja, nu kommer Dorot in åter. Lilian och bollen. Och här är Anna Kvet eller nej, alles väl. Så för Kintel ju alla upp Marianna Enamina till Bare och är det till Sona. Så där bara mitt för det. Sona. Vi såg att det är plats här där på här. Och frikast. Och Bjärsta till Sona. Så det bara Hansen visste med in till Marianne Enamina åter till Bare och är det till Sona bara åter. Och Marianna får så bollen så kommer Tori in av Vansnon. Och vad händer så är det Marianna till Sona. Hon skjuter han i nätet. Hon ständer för helt i nät. Och så letar hon skott och gänka. Ja, och tar tanda flätar och parallella fötter och här är gott plats. Så det är VF. Så det Dorot åter. Hon hackar han i nätet. Så är VF åter 8 tjej. Ja, men alltså till Dorot som där skulle ha in efter. Ja? Hon har skottat 5 mål. Ja. Där har så valt för det första man Sverige 2 spelare men till Dorot som gör ett mål. Det är ganska undrast då att ja, men strategin rycker som så Cha Chinle och men Dorot är spalt väl sista lötna. Ja. Ja, det är nog så spännande jag lägger väl där fylljast. Det var om man vill så att vi slapp undan där men nu är det lika som Janne Jatter och så för bara han sänner Jacknon. Och hon sätter han i nätet och vad dömer där? Ja, det dömer nog för att hon är just fet. Men för jag tror jag inte ska säga. Okej. Ja, frikast till Kintel. Marianna. Så det Sona. Sona renner att dra Jacknon så av vanchen och Tori släpper inte Alebin spelar botten från sig stegen. Och så är det bara Hansen vid en standande skotte. Han för i näten. Och det är det här skotten som Kintel ätnast vi
Så Anja utvoist, det känner jag aldrig. Ja, hon blev för sen i en tackling och Agnes kör lägger pressa och för alla med själv och så väljer Bjärsta innanför. Och så brosskast till VOF. Här är 8-8. Och det är Lilian Djuros som ska ta brosskasten. Och han sätter han tryckt i nätet och så är VOF 8-8. Och här är det spalter 25 minuter om några par sekunder. Och här kanske inte luktande gång som Migna, men nu är det bara VF som är tamal framför. Ja, nettopp, ja. Ja. Vi rockar via distrin för att lösa sig sin upp i sättna halvlek. Ja. 5 minuter efter av förra halvleken och är gång jämnt då. VF 8 vid 1 mål. Kintel i Alope, bara Hansen till zonen. Och så är det Marianna, Tori. Marianna, så där bara och så är det om man missar bollen. Jacqueline fick lucka som fingrarna i mitten och fick sig helt igenom. Inkast till Kintel till färden. Marianna mittfältet, så är det bara längt all upp till Kintel så Reiner och fan innan strikerna. Och här var det häpnar. Ja, här var det för vi missar bollen Kintel men domarna säger frikast till Kintel men nu ska några skott för att komma. Bara så är det Marianna, så är det Sona. Och hon rör sig från så in i här men det är nästan inte hon skjuter upp om. Det är trust läkt ut i Sona så chansen är så stor här men skottet skulle täckas. Så är det VF. 4 minuter efter och 4 halvlek. Där är 8 vid 1 mål. Nu 8. Lilian Djuros, Agnes Olsen, så är det Dorita. Så ut av vanchen till Heidi Marie. Och hon är öppen flott lopp och pommalmannen i stunderna och ut, ja. Elvain la inte akkurat och hon måste toucha sig efter bulten och men Olsen har gått loppa. Ja. Väl säga att det var så länge som kunde skåra. Så är Kintel material uppe. Och det är bara till zonen. Och jag känner till förra våra fullmanna nu åter. Bjärsta är av vanchen och akkurat i lötna. Och så är det Marianna, Tori och Asley kommer så in åter. Marianna till bara mittfältet. Och hon sätter han i nätet. Gott skott från Bara och Hansen. Ja, och VF är ligger öla flöt. Och bara Dora det här rennskottet och skjuter ner i det var inte så inne tja Kristine. Men Kintel held fram vid sån här värjespelen vid 2 mansvärjen. Nutje. Och här är knappt 30 minuter efter av 4 halvleken. VOF i Alopen. Och det var Dorita som var i ätsökt. Och här är frikast till VOF. Och så är spelet uppåt till Agnes Olsen för innemåter. Letter Liljen i bollen. Och hesa för lockast inte. Maja var reppe att hon struttes där av stryken vid halten hon. Måste toucha sig en 2 för ett från Arnon Heston. Så är det Kintel, Marianna, Suna. Marianna åter, bara. Ska få hon innan strykerna. Vi ser inspelningarna av strykerna är sen där Tjocki som hade Lucas Shortley. Ja, och man ser där förtulja att hon att lägga den in och tar vi bara Bjärsta vart. Så är Kintel i uppbyggningar fast i åter igen nu kan alla på. Bara mittfältet. Höger med till zonen bara vi är till Marianne. Bara Hansen, så är det Marianna. Så är det Tori, släpper kört i jacknon av vanchen, Marianna åter. Så är händerna uppe, så är det Sona. Så ut av vanchen till Asley. Så ska skottet komma. Och ut av vanchen, Asley lever in. Och hesa för lockast Asley, Sona dötter att sätta bollen i nätet. Från hästen är vanchen här, det vill eja först. Hon knäcker i skotten så hon får lagt han under benen, ja. Ja, så är Kintel 8, Tutje Nutje. Och här är en gånger minuter efter förra halvleken. VOF i Alopen, där var frikast. Och ja, lite grann. så får det vara klart. Agnes till Jacqueline. Jacqueline in av strykerna och nej, här är Michelin här. Kintel för att stäva botten. Bara till ja, vi söker eisne hos formationen ner till Kintel den här ligger 4 A-linje
här är det öland jag möjliga i kontraspelen så framför allt Kinle. Så är det isen av VF. Går halver minutter etter. Kintel i alle fem. Bara, Suna. Och att bara Ojare, Marianna får spela ner VF. Öland är. Nej, gå möjliga skjuta isen. Ja, så backar där center Marianna, så kommer Torid vi men Michelin VF-arna kommer mitten för att stå bollen. Och så här var det möjligt här. Och Liljan reker vid bollen, spelar så till Agnas och Ojare till Torid där. Och högran är det. Här är Anne Belgian i kontrafasen. Ja, 20 sekund så det Kintel. Och på här räcker stancherna. Och så är halvleker. Så är halvleker och det är akkurat samma halvleksdag som Mikko Kvalte. Touch. Ja. Ja, men ja. Och här är en så han tar det touch. Så är det en öl att hatta det där. VF börjar jag synda bättre i det och här vi framför den. Ja, kör så väl Finnor. Jo, tack för det här. I stand till er så har vi hjälparvänjaren till VF, Agnar Johansen och Agnar. Vad säger du till förhållet? Ja, nu är touch som jag har. Så jag har alltid väldigt stort lukt att det är fair och goda värjer så tjän. Jag har alltid det att nu mamma säger att Lina spalt. Ja, det är lika god förhållet. Det man säger. Nu hoppas på att det väntar akkurat favör Hesver. Stor spelaren i det förra dissen och Lilian Djurus, hon är själv kommen tacka kvarteren. Hur sätter det att Lois Offert så att hon för skåra någon mål? Ja, det vet att nu helt räknar vi att hon får få att lägga målen i förhållet. Och jag tar lite som sagt stadigt längt ut i öarna. Men här är så Agnes stracka till stället och det hoppas vi för att hämta. Men det är bara att göra. Det är hon har redan rennas läsa. Vad är det annars att prata om i omklädningsrummet? Det är vi alla på. Det är en tjuv så varje dag är helt otroligt gå. Det är vi alla på. Gå så läsa vi dess offensiva. Tack för Agnar Johansson att släpper in efter i omklädningsrummet. Ja, som sagt, det är touch. Jag har just en avtal vid Geir Vartom. Han är här. Hallå Geir. Vi är ju bara en läs utvarpen. Man måste säga att du känner berglinen rättliga väl. Du över vant Kintels li sedan av vår småcenter och så vant du eisen VF för några år sedan. Kat dama där han förra hållaren. Ja, det förra hållaren han lust öliga när förra hållaren Mikvald det spalta. Och i kväll är det bara Dorda eller det är bara Dorda som skjuter målen för VF. Det flesta utan farliga och är mot Liljan var han som står för tog Mikvald. Och hvis man hickar att det är gången så är det faktiskt den samma. VF är om man har 1-2 mål och så kommer Kintla tror jag att det är fram om 1 mål. Och det är det samma stövan som var Mikvald touch i hållaren så han lägger stödja nägga. För orsaken till att till så få mål skåra är det att vi väljer att gå eller är det att alla upp ner gå? Eller är det vanligt alla upp ner? Nej, jag hade inte alla upp ner vanligt. Alltså där kommer ju till chanser så rätt men så är det målmännen Bjarka eller väljer går alltså Hetta visar det att Bergelin vill ha väldigt passion ordan och så prövar det att satsa på kontra möjligheter men och det är det bara vi ett kontramål till Kvartlie i hästen hållaren så det får det inte fungera så det är ganska negativt skulle snacka om i hållaren att få det rycka och vi ser ett av timeline men jag tycker vi inte att det blir en mål rycker det blir det inte det blir inte om 20 målen det är sen där och det är bara kan veta fettler ett lite den där jämnlag. Nu nämnde du Dorte Jojic som han som över skårar några mål för VF. Jag vet inte då han ändå själv men dörte då ner så skårar några mål för Kintel i sjö. Jo, hon finns ju några mål för Kintel och i alltid 4 eller också 4-5.
Och här är 2 straffer allt det där. Och det kan vara att VF har det här motsträcket att de kanske för ut efter henne och ta henne ur nu och så ska Kintel finna ära lösningar som andra kunde skåra. Det kunde vara vårt av VF att göra mot Kintel nu. Och du skulle nämnt några annan och är Kintels kvinnor som över skära fram ur för alla kan så nämna också namn. Ja, alltså den unga Suna hon vill runt spä väl i varje och i alla av någon. Och så eisen alltid Malmen Maja, alltså hon så vill ju hon till några bollar för in men hon eisen till några bollar och det kommer av en gå över. Om du varst vänjar i Kintel nu, vad har du sagt i omklädningar om dem? Allt bara av fram vi till spelet som det här var till visste mig kvalitet att de kunde vinna ta stått eisen i anlägget. Och hvis man blir vi att vara agruten och pressa och trycka på att så är det för att gänga. Nu såg jag vi faktiskt stejpet och ständer här på när de bojar. Det är inte visst att några färda i det, men vad vantat du? Så handen hjärsta. Vad är det avgörs du det? Ja, det är avgörs. Och i rockn vi att det är ända vi anlägg. Och jag kan ända vi anlägg så vill det inte FN vinna det och det rockn vi. Tack för det, Gar. Tack. Att jag säger Gar Vardon som ju har haft vi Berlin Agera. Han har ju vant bei VF och har reist vant Kintelskvinnor sen det var helt lutlar. Jag just han avtalar vi Anna Venjaren cha Kintle Kristoffer Nilsen. Kan du prata om i Hollandsnon? Vi hade fått prat. Här vi var så att vi och hinsin att han och vi kommer väl åter. Och sen då helt eller så just det var en liten misskillingar vi skulle komma fram om med 2 mot här jauna line men så är det. Men det hade vi det helt okej nöktar. Det har varit man Sverige. Jag alltid och det är dubbelt man Sverige. Det är några som tittar sig om Arden det stund. Ja, alltid 4 dagar. Alltid 4 dagar. Så 4 dagar till minsta detaljer. Och det ska alla mer än finalen så det är taktiskt. Hur vi tror du gör ju känner att Charlotte för Fedra. Hon har funnit några skott. Hon är mer beveglig där än var hinta igen, men hon är kanske så 4 dagar så på att onkel renner att han har annat att tryna, men det ska nog gänga. Det ska nog få färden. En spårning att säga att Stapel det ständer där. Väntar då att det tar den vid Launar där. Det står i havn nu ett år. Vi dattlas det här att det ska stanna ett år tror jag så ja. Vi dattlar ta den vid Launar där. Gå sätt någon like. Tack för det. Tack för det. Att säger så Kristoffer Nilsen som Anna Venjaren cha Kintle och nu lägaren kommer ödleförn ur Chandlaren och ger sitt drejer. Jag har pep talk. Så när jag vet som tog bara tar över efter. Och i förra finalen som var för Boundon Sjöne. Och här är det nog stått lite att äckla så får se så nu här i Hollands någon här det som säger här näkver i spänning med domar här näkver vänjer där. Ja. Så i sommaravsnitt som spelat här var ju kända handbollsspelare från Papar och så nu att han kommer upp till disten. Tvär Chachinle Honor Marianna hon får ut till pappan Geir och Suna hon får ut till Andreas. Ja ja. Jag ju bara runt vänner här och testa vad det sport i kväll till kväll till och så där. Så där är ni lust att vännerna säga och så går det höra kväll är vänner isen säga. Ja ja. Så jag har alltid sagt det där att tar hålla sig vidare också. Ja. Om man bara bara. Ja, det är det. Och det är Lucas men Jean det är det vännerna som har avbrytna men Jo. Tar sia syn i år vi kört ja. Ja. Och där är det nog stått lite och vi har visst men här är det närmare jag vi efter att dötrarna är ju inka där spelar vi VF. Nämligen att han har ju syna döttrar alla in så där må hålla sig till det som han säger. Ja. Så men ellers är stadigväck det här intensiteten och i dysten och det som var inne av vägarna är öliga markantar och vi ser att duellen att ta ett domaren flöjta så är det lite bråkat här inte alltid att han och det är kanske inte alltid vara finalen är inte alltid så polerad men det här är intensare. Ja, och nu är det klart att färre under att spela och
Touch och Kintel ska sätta första all upp igång till. Ja. Och Jag tror kunde nämnt ganska målskyttarna. ja, KVF är det Dorda Jovic som har skott 6 mål och Agnes har finnit 2 och Lilian som var toppscorer hinda hon finnit 1 mål och Jacqueline 1 mål. Och jag känner det Marianne Esberg som skott 2, bara hon skott 2 och Asley 1 och Anja Eliasen 1, Sona 2 och Torit 1. Så Kintel har kanske fordelt sig inte mer och det räckte vi att vi färra sucha vi efter hvis Kintel räknar att helt fram vi att det här var mansvärja så för det sucha tar som är mansvärda räka sig inte mer. VF är så inte färna mansvärja än. Nej. Till en målage. Ja, och så är det kvanta skulle täcka kanske Marianne. Ja, nämligen. Ja. Det kan ska föra visa sig att allt kneper är brukt då under ändan någon. Ja, så är spelet uppe till Tiche och Kintel är färdig i allop. Marianna innan vi in till Barre och gör det till Sone. Och så där Tori till Barre till Marianne skjuter inte. Där annars går det fel. Så där Barre för in motor och gör det till Sone. Och nanka till med Kristina för fasta bollen och så röner Sona fänkar bollen men bollen är dömd till VF och tar färra i alla upp och till Jacqueline innan strykna till Kate. Och nej, här tog det helt rätt men det blir inte broskast blev det. Nej. Kanske vara inte öle i kontroll. Nej, nämligen. Men Kintel helt fram via mansvärjan. Och här lockades det var det Agnes, Ja, Sasha. ja, Agnes som gör det kött av och bombar till. Ja. VF 8 Etlevish touch. Så är det efter Kintel, bara till Marianne och bara till Sone. Så är det Marianne, Tori och Marianne innan vi in till Sone och gör det till bara Marianne utas så är det Tori Arga Samuelsen och Sunen Etchendale strykna blev spalt ut av vanchen inte strykna och kommer svajmat in och så vi F och för vi att få ja broskast innan strykarna efter och här blev broskast och Kate Fredriksson var helt en oreglerliga. Ja, det var kött äppel. Ja, det rock mitt här tema kör vi F i pausen det var att göra kött av i kontrafasten. Kintel skorar och tar Jeva bollen kött upp och så broskast i hinnen då. Så broskast till VF och Alta skär för och i Male Astanta och Lilian är klar vid brostkastet och hon sätter han i nätet till 12-11. Lilian finns 2 mål i det och till bäge på brostkastet. Ja. Och det var ju bara att Kintel hellre att öla gott eja vid Liljerna. Ja. Kintel att alla på bara mitt fyra instrument till Marianne. Bara till Sone. Och bara efter så är det Marianne. Bara för motor. Och så ut av vanchen och till Asley som här i stad. Men hon får inte Björsen skott. Så där bara rönner skjuta och så ändrar det vid Tori färran. Att det var sin till vilda lätt. Skottet var missättna mitt fyra och så häppen Kintel så stack han ut av vanchen och här var Tori knapp. Räkastäven då är öppen med allt och sätter han nätet. Så är 12-12. Och Kintel hälder fram via mansvärja 2 spelare, Lilina Djuros och Agnes Olsen. Så är det Dorita som författar bollen och hon spelar en bant cross till motläggaren. Sona förra stävinon rekante och vi är till systrarna och så ut av vanchen och släger här men Malmauren Bjargar. Öle spit procent Kintel häver oss in och kravanche. Jag hade där finns en touch Runter här 2 mål kanske. 2 mål. Ja, 2 mål. 1 och 1. Ja. 1 till Asley och 1 till Anja. Ja, och Asley träcker i skotten och där då. Ja. Så det vi är sträckna och hattar vi nog 2 minuter till Björste Johansen. Jag håller efter under utvisningen till Johanen. Nu börjar vi verkligen att lösa upp i sån här mansvägen. Vi att flytta sin ägg. Renna ägg. Så är det att ta från Agnes land runt Asley och Eisen ut här. Vi ska vara helt rätt. Ja, så ska Lilian röna sig vid sin 3 broskastet. Nu är det Maja som är i mål någon. Och hon sätter där tryckt i nätet. Efter ett tryckt broskast i nätet till 13-12 till VOF.
Trutcher och halva minuter färden. Vi satt en halvlek. Ja, Liljan skjuter det som så igen. Ja. Och så är det Kintel som har turn. Nu vi Det som man ska nog som till att nu är det tojetter, men hvis det är ja, så är det nog för Kintel. ja, jo. Och i distan. Ja. Men det går till det. Ja, nu är det vi Sheridan Floyd i knappt 2 minuter. Och tar röna så. Det här hade nog tråk så Sune. Så är det en möjlighet att VF jag börjar kötta ut och Dorot är på bollen. Och hon spelar fram efter till strykespelaren men det missat näst. Men domarna säger att VF ska ha bollen och Kintel kvinnor halta han löjt inte han. Han kom fram till ända ner strykespelaren och rackar kött från honom. Men möjligen hon är väl oräkva. Ja, hon blev inte ni. Ja. Men det är inte det hon kunde spela strykspelaren lätt och är det. Hon var pura blink. Ja. Att det var en god chans för VF och där var nytt alla. Det är ju kontra alltså Tali som för kontramaskinen rycka till. Tali vinner distan där till att det är så öliga med några möjligheter och i kontrafast. VF i Alopen och Dorita i Namina till Liljana. Vi är det till Aknas. Efter Liljan så där Dorita och här är det Maja som för händerna 4. Go Bjarching. Gott så spel så VF han har alltid gagnat väl Marluda Stona. Ja, det spelar simpelt tomt. Som där och då har bränt det här gör det inte för det igen. Nej, hon över Henrik Pastorisli efter hon har skott näck mål i den. Hon är kanske den stora monorna Ali någon eller dist någon i Montel senast. Hon fick inte näck mål senast. Kintel i alla fem. Botten ner till bara mitt fyren. Nu för Kintel över fullmanna börja löte. Och så där bara till Osle och så kommer Bjärsta in åter. Tori lever upp. Hon lankar åt första stången. Det är väl ett skott. Hon kommer kanske komma oftare in. Och VF i alla bättre. Och botten är till Aknas mittfyren. Och så kommer bara ut och stackar den. Frikast till VF. Jacqueline. Kintel för att stå upp. Nej. Per stoppa sig där. Och tar det tog i frikast till VF. Liljan vid botten och lever upp. En väldigt skott från Liljan Juros. Han så känner vi den han. Ja, här fick hon det första mål i Jacknon och det är ganska första från slappar denna så läs. Ja. Och så är 2 mål av Monne. 14-12 till VF. Och Kintel så spelar Kintels kvinnor så är av i bollen är och knappar och så är det Aknas så sätter han i nätet och så är 15-12. 15-12 nu pratar 3 mål av Monne. Vär hatt att det avgörande och i snittet någon klarar Kintel att komma 3 till. Ja, vad hände? Ja, det är först och främst tekniska vittler som styrs ner och tar det VF släpper och i Chadalop. Och Eisen och Janet har i Liljan för till och det som man kallar airbelge här en chamber fair. Så VF är väl något som lösta sin upp och sagt i hållas ner. Hvis vi skulle vinna distan där så skulle vi spela sin shotare och vi skulle satsa sin mer på kontraspel chock. Ja, timeout. Kintel kallar ju till timeout. Ja, och det är inte kaotiskt att skulle välja så länge vi 2 mansvärden till att det är inte normala spel och alla avtal sitter inte akkurat som det skulle. Det här är också tungt att klara att spela i nästan ja kan säga vet 4 minuter på händamattarna. Ja. Och ta det så lösnar jag motparten att lösa sig uppgåvorna så blir det att gänga kötta istället. Och Kintel har bara skottat 2 mål och i hållet någon här och VF skottat 5. Ja, och vi har spelat i 6,5 minuter. Så för resten i orskarna att spela på sted. Kintel har nästan bara skifta en monk. Och VF är nästan slättig och det skiftar lugga en sigspelare i nyan. Ja, så Kintel i Alope, Marianna till Sune. Och så centrar botten ut av vattnet. Ja, det är det som är där man över spalt i 4 minuter så blir man trött. Ja. Det är 4 alla bör det Kintel som där bort. Alltså tekniska fel där. Ja. Så är det VF, Aknas till Doroten utav vanchen till Heidi Maria. Dorota efter Aknas. Så vi ska ta som Kintel konkur från
Och så en skottrun från VIF, men Maja Bjarka igen. Och botten vart dömd åter till VIF. Ja, där halta Liljan mansvärden av Lillene och låta Agnes släppa läsa. Ja, och VIF framvis i Alope, så sagt det är mera en mansvärden ut här och släppt Agnes. Dorita för fatta bollen, där höcker han in det. Dorita Kristoffersen, vi har någon väldigt skottet. 16-12, nu färra lukta av en VIF-sekretär till förtöljen och sedan. Här lockar så kör VIF, Schindler. Bara Hansen, lankar bollen i nätet. En hoppskottet, 16-13. Han har inte förtöljen, men alltså till kan han ta lägga bättre för sig VIF nu. Ja, och Agnes släpper läs här och hon lägger ett öle gott trust och släpper bollen akkurat i rätt löte och så kommer Dorita Kristoffersen eller Jojic i en rasande fel. Dorita åter. Ut av vunchen till Heidi Marie Axelsen. Hon skjuter fram vi. Det blev några spukst tjöna. Utspel från Kintel Smalnon. Och Marianna till Bare. Och Marianna åter, hon fyrir Jöknon. Och hon är öppen, hon purrar fröj, hon räcker av stöncherna. Ja, öppen, hade det som händer, tar man kyrka knöjter chanserna. Så det blir F-fatter innan stigna, Heidi Marie Leis och skårar! Så är det, 16-13 steg för 16-14, så blir det 16-13. Kintel skårar, VF skårar. Nu då vi 90 minuter för ner här i sättna halvleken. VF har betytt dikasen och har vunnit sig en högkliga Larsle. Och spårningen är om Kintel Elementa kommer tröjater. Och i hisner destnon, vi får så tjän. Det är näck bättre än. Det är bara 90 minuter för ner. Bara till Marianne. Hon ränner för Jöknon. Hon får frikast. Frikast till Kintel. Bara Marianne. Bara att mitt för det. Om man kommer Jöknon. Och här blir det Bruksla. Frikast. Och vi ser att VF är överskottet här som köra händerna upp och visar att här bestämmer vi och Kintel inte mer trillvande. Ja, där hänkas inte någon där, ja. Bara rönns en stamskottet, lukkades inte, men tar vinna bollen efter korsen. Birgitta Morstad stötter kommer in. Hon stittlar sig fyra och fick bollen. Och så efter en rönt, där är inte Aschemlejer till Kintel nu. Spelar sig inte så till Vildarlet. Och Birgitta, hon blir så hilten. Ja, och så fick Kate ut igen. 2 minuter till Kate Fredriksson. Ja, han var en hånd upp i anleten och men ja, är Lucas som inte mer center är att Kintel inte har prövat att fullt spela. Vi ser att Marianna är vi jävla pumpa Suna blev pumpa i för Oskar och det är det här att höra skifta ut. Ja, akkurat, ja. Suna är ju så botten nu. Anja och så där Marianna. Kan vinna du inte se duellerna. Vi ser bara Marianna Trymsläcka. Nej, ja. För gång. Och Marianna, och är det? Så där Suna utav vunchen. Anja Eliasen. Hon skorar. Ner i golvet och upp i hoppnen. Ja, och vi ska klara att köra ner i golvet så är nästa mål kvar för. Sejan Fjörstan. Och så är det VF som har return. Jacqueline Doros av vunchen till Agnes Olsen till Dorita Jojic. Heidi Maria Axelsen. Dorita, Agnes. Och hon regnar av Brody Jöknon, men för frikast. Lilian framvis mansvart. Jacqueline till Agnes till Dorita. För in och motor. Och vi är lyckas som bokta ner i golvet här och för nytt frikast. Ja, och vi är för en läggare ut och täcka sig gå att vi här då. Och Dorita regnar åter. Och här kanske så vi vet nu. Ja. Så där Tori. Ja, här skulle det vara precis lockeliga till. Attityden var kanske för. Ja, hade hon är tackla en spelare och de har inte kunnat lägga upp i hött. Ja, nej. Det här har jag inte sen sen. Frikast till VF. Dorita klarar skottet. Lever upp och skjuter. Han sitter. Ja, det är här är gott tecken om VF. Är allvarligt om man har nu. Ja. Arsen första nu. Och där är han en spelare ute men
på korten skåra. Det är att här var skyttarna här, där var Dorte Ja. som är väck mycket kvalitet. Och det ger stora mål. Och så renner Kintel efter. Så där Marianna till och så udatter av manchen. Och ta måste lockas till Angeliesen men hesa perfekt Kristina akkurat finkras pusharna. Ja. Och bollen om. Och det är detta som är målen linjen. Ja, ja. Vi är färdiga att rycka i alla spelen till Kintel så rycka det är ju 3 kvar för. Ja. Och då vinner inte distant här då bränner såna gamla möjligheter som man gör i. Ja. Och jag- Mycket kvalitet var det VF som brände för näck i alla spelen och nu är det Kintel som bränner i större mål. Och så är Heidi Maria Axelsen stäcka av Rekle Leam. Det kostar 2 minuter till Tori. Frikast till VHF. Det är Sara Bank Bjerg som är på botten. Så det är Agnes, Dorita och Heidi Maria. Innan vi innan till Agnes. Så det är Uta hinna syna. Och runt. Dorita Jojic innan vi innan till Agnes. Så det är Sara. Och innan vi innan efter här är Lilian Joros. Och vi är det. Så är det Agnes och så är det Jacqueline. Hon får inte mål. Hon får inte mål. Och Kintel släpper så i Alebatter. Spalder är då ute vid 13 minuter här i sättna halvleken. VHF 8 hela och Achan 14. Så näck mål här var inte väldigt Amon i förra halvleken. Ta fyllteslinan. Ja, och det är god tog. Ja. Hvis man också om Tjetjenlia kom att göra det. Och här är det så vi kör den låten av löten. Tori är ute och Elsonar. Men till samståndskvult, det är kanske Ja, ja. trottat och så missar där bollen och det är som du säger det är ganska möjligt just spelaren som har varit inne i alla toina och anka kvult på han. Men vi är färdiga nu står som spelaren som spelar inte ordet att men så skorar en annan för. Och skorar en annan för. Ja, och det är bara en närmare tajt och över som jag sett att det går väl ända att det går ett land. Vi ser att då allt det som måste vi ta för målet. Ja, men har vi inte mansvart helt. Nej, så är det spårningen om det har valt att ska. Det ska vi ja. Det kan du pröva kanske. Du har skjuter ett mål så där. Ja. Men tar här vi stein koncentrerar som Lilian Joros men det är helt inte vara så näck för henne. Ja, och så är det så är det Agnes som sitter spel som är snäv partvis över något lunch mansvart. Kintel och Alope och frikast Kintel ver mans eller ver fullmanna nu om några par sekund. Byrita till zone. Rainer bra till Jackna Winston och skjuter för ett mål. Och så där vi är fatter. Agnes jobbar till mittfältet, räcker vi någon framåt och så där Dortatter ut av vänstern. Heidi Maria Axelsen, Maja Bjarkar så för att tvärsen spelar efter bollen. Och vi det här var ett och så en vanlig sändning i rum och det nummer jag hade det nummer 15 i sätten alla Tjetjenien. Ta vinner man inte en disk, tar man smiter bollen i handen och hinner för affär. Det ser ut som det här var Givio. Ja. Det är ganska Orskan som gånger. Ja, det är 100% det som är. Men det är det ser här spelarna alltså som Eisen Gerard har fejlat. Här har onka kvällt finche. Och inte ger det rätta nu tar han och rokerar sin runt och kvällen några spelare. Ja. Tar han lucka timeout här och ni och säger att tid spelar här och här och det är bara om att ta det rollen inte för att forcera. Ja. Och jag känner det om att först och främst jag får ta det här av bollen att det inte smittar väck. Ja. Inte samma spänningar nu som det var mycket kvällt ett land. Jag vill säga att var så Eisen Blöker mål av månaden. De är inte så näkt på Atlantans. Nu är det 5 mål av månaden. Det var det som omgatt i mittskvälten. Och så slätter sig 4 läge. Så det är också som bäntrar att det är en 3-final i morgon. Ja, och Kintel väl nu att fylla Freje, Sune och Marianne. Ja, och vet. Här är utläggvajar, ja. Ja, här så pauserna skulle det ha haft i 4 läge. Ja, nu är det ganska för sent. Och VF
gör det samma bara att attacka. Då ut. Agnas och Liljan här har var rumlevis också fitta orskot det här har markerat något slant. Ja, det där ja. Det är inte roligt nej. Hårda Selaj och bollen Kintel Ferran. Ska ju sända gatter. Men VF har haft lugan kvar ska vara sända gatter gröna. Så då Tori vid bollen så är det ut av vanchen och Osla ja Osley Suna dotter sätter han i nätet. För hästen här vanchen här där annars inte finns så mycket mål men nu där finns en tror jag kanske. Ja. Men tar Brent Lyre in. Ja, det har Brent lite kanske av 12 så har det finns ju 4 mål. Ja. Lujan 15 och satt ni hålla karriär akkurat halvlien och ute vid 1 minut ut till han. Frikast till VOF. Agnas är ju bort mitt fyra. Och alla har spelat till Liljerna med honom ansvar som kommer från åter. Så är det till Heidi Maria. Så är det Agnas för en motor. Och så ut till Tore Selaj. Och hon räcker inte målet men brottskast alltid. Brottskast till VOF. Så släpper Liljan fram ett. Och hon har varit avsvikaliga tryck kvar i affär. Hon sätter först brottskast i nätet. Och här kommer så ett atträtt. Och ja, sätter han att i nätet. Ja, som så i näck på vänster med en målmannen. Ja. Kan vi se han ser för henne. Ja, och ett fjorda. Ja. Fjorda. Broskast i nätet, ja. Och i som så i. Så är hej pröva här nästa. Ja. Han ska underrösta. Men hon börjar också lanchas nu. Ja, det är det. För man flyttar sig så lägger vi mosa. Det är en konster. Ja. Sergio Manotti Farner, här är 20-15 till VUF. Och Kintel och Alope. Här är det spelat utan manchen. Och här skorar så Marianne är långt inåt kommen. Nu var det stad ut i manchen. Ja, och tror du hon bytte. Det var ju syndrom, ja. 20-16. Så där VF fatter. Tore Selaj. Och Agnes Olsen. Och hon får mål. Hon får bara Jöknan. Ja. Yes. Hon lyckas som här var en väldigt god fyra men det var inte så fick skott i första. Det var ärsne det som var inne och på mot ändan av förra att distrin förra lag så upp i sättna lag till att Orskan simpelt en grundplan så han flesta och så var det väldigt spel i ärsne. Mest att vi. Ja. Och så är det Kintel till Tori och så är det bara innan strygna. Här är det Björsta. Ströjes där över Hilton och tar över brottskast. Okej. Farm strejsning. Det här kan Kintel visst här då inte få mål och klara att hämta ett eller två mål. I talspelen. Brottskast till Kintel och så skiftar VF målman i halvtid till Ragnhild och Hejon som ska in att röna sig nu. De har El Hejon. Och Marianna vid brottskasten. Hon lappar han i nätet. 21 Sejan. Och 8 minuter för 12 minuter efter av dysten. VF är en spelare ute nu i 2 minuter. Så är spelet uppåt till Gia och så är det Tora till Jacqueline. Och så är det Agnas till Dorothe, en av min att till Agnas, vänster med till Jacqueline Doros för en måter. Så är det Agnas, Dorothe, kommer i färg, stäcker så av över Hilton och nytt frikast. Sara Björk till Dorothe. Och en av mina till Agnas. Så är det Jacqueline. Och Agnas. Dorothe, Agnas. Sara. Så är det Jacqueline. Hon skjuter men faktiskt så innan av. Så det Kintel. Suna. Mamma är nere i målen. Ja, ja, det hade flash. Nej, här är det goda möjligheter till att. Suna till och botten han var inte nät någon. Nej. Och det är utan 3 månader så VF som kommer nu till Fria Pedersen. Det var en nutche spelare som kändes som heter Solja Paulsen alltid som var med som fri och han var Björka var strykne. Men Kintel hej så öliga möjligheter till att smitta bollen. Ja, det här var inte tant mål. Ja. Men det hade där slätt upp det.
Men det är inte gott att vi får kunna skifta mamman och han börjar att täcka bara vi. Ja. Det är halv minuter efter så är vi F-hållmanna, men här är ju Alope. Dorita. Så är det Agnes. Jacqueline. Så rönner hon att Brody Jacqueline vänder från att till Agnes. Dorita, Agnes atter mitt fyra. Dorita släpper i Jordan i skott, och så vill hon helt en atter. Och jag känner av dem inte får några 2 minuters utvisning. Det här är att han för här. Ja. Dorita, och så får hon plats, men hon räcker stangen häst för det här. Ja, här var plats och mamma är färdig till att skriva så innan hon skjuter närmast här. Ja. Och i FR fullmanna. Ja. Frier i mål nu. Suna, har Brody Jacqueline, så är Tori. Och bara och Tori. Och tar på om nu Tori för en lyckas med innan mina spel med en till jag vet inte man kan klara att generera sin orske och hon kan vara vet man klar Brody Jacqueline. Ja, Marianna spelar ute i avansen nu tar lyckas på om en löt ju sker. Suna bara så där Tori. Den skjuter men om man fyrer och hon får vi såg ett gott väljespelare då det här hon kommer lyga till och hjälpa till ta så där så läs eller sen slår vi Jacqueline Torit. Ja. Väl uppåt till Tori så är det. Ja, och så ja, okej, så känsla sen dra öppnar här. En skott från står i öppnar så står det 1-9 här. Bara Hansen skjuter på stänkerna. Gott standskott. Så där vi står igen Dorita som vänsterskottet. Så skulle det renna. För jag kommer ner här. Kintel Atri Alope, Suna. Hon är för själv, men hon vill hilten och för frikast. Ja, hon valde jag snacka för mitten för bestämda madamer här. Jag är inte bara säga det. Nej, det var kanske stanna närmast alla valde jag. Så ja, 21 kött 22 minuter för ner här sätter halvleken för sluttas nu är det 21 Sage till BF. Gång strifter Kinley's ner alla på någon. Och så där om man missar bollen och tar med 16 bollen och VHF är stäv in någon. Nytt all upp till Tagola. Till Agnes med varandra. Och så där Dorita, Heidi Maria. Dorita att till Heidi Maria. ja, och det tecknar till att VF klarar det här till att vi såg inte några överbevisande i alla spel från Kinley. Nej, här tackar inte jag och helt tar i chansen när det är kanske. Så tar gånger öle strilte. Att skapa spänning och att ränta ner disten. Månaden alltså det styrter sig känt. Det helt ganska ökest. Det ständer en 5 mål som är om månaden nu. Och till och när vi kvinnor handboll vill säga till att det brötest i Breje. Och vi tar går 20 minuter efter att spela. Så där Lilian Joros. Så släpper hon framåt och han sätter han på den nätet. Jo, inte är en grundland så väl att sen. Släpper hon framåt så häver de några skottvariationer som är det går här. Frikast till Kintel. Ja, och Kintel häver nu är vi klara att få profilerna väl vilja. Nu kommer det in här till det sista lötna. Men Kintel är stadigvæk inte fullt bjärste. Stadigvæk ikke fullt Torit og stadigvæk ikke fullt Baren. Ja, så røyner Suna seg ved skottet, men fria bjerkar, og det var frikast. Og hittar vi så etter ganske eventuelt til i morgen, så tycker vi en spelare som Marianna, hon hever det som ja, så var det hon hever det som jumpers knee. Och jag tycker hon hävdar trubbel till morgon till att knöjen är skymten så en och Kintel har väl en grupp för henne i Eisnes så och vi ser att det ena liget här för sportande ut och hit för törsande ut och många och så lite nu. Ja. Kintel lever helt inte tar man spelar så trillvande i alla spel. Det är helt inte bra tjej mot 6. Jag vet inte om det är inte stål på det, men det är så väldigt en rönt så att jag vet inte om man kan få backspelarna och få Marianne upp till skott eller få på skjut ja. Och Kintel spelar bara på akkurat på samma mat alla tiden. Det är ingen brötning i spelen.
vi där ser jag VF det är att det varierar så att då det kommer vi hur är det för vi ska Liljerna är kommer vi det här var skjuttarna utifrån som kunde komma och smäcka till. Ja, så är spelet uppåt igen. Här är 6 minuter efter att spela, gå 6 minuter efter att spela och stöven är 22-16 till VIF. Så det är ingen ivi om att VIF vinner den här distan och så ska vi få en dista 3 till morgon. Det är nästan och här kostar det bra spelaren också spela finaler down där stäm. Det är ganska det men och så det brottskast till Kintel. Anja Eliasen blir fort in i VF-färgerna. Och Fruja Pedersen och i malen kör VF och Marianna ska täcka brottskast till Kintel. Och hon bjärkar men hon fär så bollen åter och sätter han in till RF. Så det är 22-18 nu. ja. 5 minuter så Ja. skulle det göra kött av hvis vi är fem mål nu så är det som lever. Ja. Och här är ju alla pent och det ena mina till Aknas och gör det till Liljerna. Nu är Angel Matsvarder mer ser det ut till. Och Aknas och Liljan så får hon strax bollen ut av Angel till Jacqueline. Han går inspelning från Jacqueline till Kate men Malmören Bjarkar går Bjarking från Maja. Det är öle gott plats till att komma ut här. Ja, och bara för bollen och så där Marianna och så ja, sändelsen ut till Tori Rika i Kjellagavel. Så tar med sig bollen till och VF för åter i Hallå. Så är knapper 5 minuter efter av dessutom. Och VF i Allope som är satt här bollen. Och så för Kintila stäv innan och där rycker Löjte Kjellin nu Tavatori och var pura laser men så lofta in short igen och så den skulle skjuta så rakt in förståndsnamn. Så att till åter något all upp till VF 4 minuter efter och här är 22 Achan alltså 4 Malamone och 4 minuter efter. Vi kunde börja tälja ner till en avgörande 3-final i morgon. Och VF i Allope, Aknas. Rönner brott Jöknon för frikast. Heidi Maria. Så där Liljan. Dorita. Och Liljan. Och hon får så själv men glöjer och för nytt frikast. Så där Aknas till Dorita. Och Aknas åter in av strykarna. Och här är det Kate Fredriksson. Men hon fär inte skratseläsan här. Nytt frikast till VF. Liljan är klar att få bollen. Så fär han. Så lägger han upp. Så skjuter hon. Och Kintel fär fatter av bollen. Och Ja, och var hon inte uppe i ett lag och så är det ja. Ja, hon är uppe. Ja. Där har förra allra en gång. Och så var det bollen dömd från VF. Ja, vi då var knappt 3 minuter efter oss ner dessutom. Här är 22 Achan. Kintel laterala VF alltså 8 och det är bara en spårning om kan det sluta vara det oss ner VF Sikronon som är stäffester om 2,5 minuter. Och bollen är så Tori och Vansnon så är det Marianna Ryan över skottet men Fruja Pedersen bjärgar. Fruja Pedersen hon kom in här och i halvtid näga. Jo, ett brotts. Jag tar en brottskast som ja, och returen blev fängad men hon bjärgar. Ja. Men förra skottet tar en kom in här. Så VF har resten garderingar av posten. Ja. Och VF alltså i alla på Jacqueline Doros Röns med skott och han sitter. Jacqueline Doros till 23 Achan.
2 minuter efter. Så da Marianna Kjøkjende. Ja, og Frikast. hvis vi så en spelare som för upp till jubla. Men det är det har vunnit det. Ja, det är ja. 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 Så det känns latter och så får han får Ja, han får ut blocken och i mål. Och i mål det var bara Hansen som kände som skejt och botten var rätt över det och i Berger någon och ända in. Det är bara kosmetik det där. Ja. Han går minuter efter. Och så timeouten då. Ja. Och vi såg då att i förra laget ja VF var grammare en kintil och så klarar det att lösa det här dubbelt mansvärderna och det är nog så tungt att välja det här släge vid två mansvärd. Det är ju ångar avtal som man ordla säker i och VF klarar att lösa det att backspelaren blir Reika center och så hade jag haft då det Jovic och så har vi Liljan Eisen tracka till tar en skuld tracka till. Ja. Hemvägen som Eisen ser att VF var klokare satsa sig och säga jag vill låta bara högra vång till Kindle färra så att här står det av mamman täckta. Och det var TV jogginggångande så både distna att här bara tracka ett skritt in av matchen. Ja, så för alla Kindles spelarna fram och Dorit har väl spelat läs och skorar. Dorit har Kristoffersen skorar 1-3. Så är 4-2 nu chans. Så Kindle efter i allopen. Och i undertal ja. Ja, helt ja. Så där Marianna och hon lägger i jocken och skorar för Kindle till 4-2. Så är 1 minut efter. Och vi är fatter och alla på en lång sändning till Dorit teater. Hon släpper och så Björkar Maja och för han i anlite och fick han bänt av munnen alltid. Boar lite champa i Dorit och Maja. Men hon är här för. Ja. Ja, hon är nog att han står och säger så här nu. Ja. Han alltid Dorita, Kristoffersen, Jojic. Så är det här officiellt att säga att knäet men hon klarar den ut. Ja, kan man för att lägga sig. Så är så har vi sett att de senaste minuterna ner. Och gott lä av Västern igår. Ja, tar liv och allt det så det är gott alla stan tar liv allt som är gott här. Och så Kintel han får in inspelning av strykarna till Björste från Marianne till 4-21. Så nu löjdes det stövna som fyrdisten ända i. Nu är det bara över. Ja. Så vet jag akkurat mål kommer att träna. Jacqueline, ja, och så är det Sara Bankbjörk. Hon skorar till 25-21. Så är det Kintel efter. Suna Hansen, bara. Några sekunder efter. Och Marianna innan strikerna att den går för spelning innan strikerna från Marianne till och så blev det 25-22. VF vann den här disten vid 3 målen. Akkurat så lej som Kintel vann finalen vid 3 målen. Och det här märker så till att här är inte färgmästare funnen i det. Men det golet såg ju ut som att det har vunnit färgmästare. Och det skiljer vi väl. Nu är det här inne i i FM-ströjnen. Och här är det om man har nu kan vi säga till den här känslan nu. Nu är det vi här som vet inte var mycket kvalitet och nu klarar Gerard Vita Leot i marchen. Ja, och Dwight Töttningen av hemma Vättelnon och VF detta var det som vi såg i Isne och i stäpparfinalen och här så är det att det här vad kallar man det? Det var utnare och det var grammare. Ja. Ja, så inte akkurat kvar finner här av Vättelnon men ja, du gör så väl finner. Visst du är klar där. Här är ju hatten.
Standig så här vi Agnar Johansson efter och Agnar vi pratar ju i stage någon då säger du att du väntar inte att Lilian Joros får komma in efter dysten men Ted Jörgensen hon skorar en 4-5 mål alltid. Ja, det börjar rätt, men det är just att här för innan Traveja så ta hevron till plats Jon skall men jag går att det är att det var äraren Lilian som drar ut till det och det vet att alla kommer att spela såna spännande det där bräckar vi till stäbbafinalen och är halt faktiskt att så där så ut det så vakte Kentelberg en sovande björn mycket gott. Till rätta vara klokare att han men är du framme så kör då så att det version gör att det kommer jag ser 4 mål framom. Knappt var det bara 4 mål framom. Kan du nu kände oss inte lampa. Vad var det som hände här? Ja, det som händer det är att vi får brott ta offensiva vägarna till mål. Här då vi får bara renna vid dem. Stämmer i havn här står vi stättlar. Och vi får nägg press. Vi får nägg press det så vi bintar att vi är inte press var mycket gott. Det är det som gör det och så släpper Lilian och Dorda och är det skott. Då är Agnes och Jacqueline där att dra till. Steipet det kommer så att even något är i höllne rockning vi. Det är en distratter i morgon. Är det notis som har varit psykolog skrivit här inte? Ja, där vann vi 3 mål i havn och vi vinner vi 3 mål här. Nu är det 8 så jag kan inte känna bli bara uppåt mer spännande i morgon. Ja, jag vill inte tro att Kentel rasta tappa nu. Sista spårningar. Nu är det en dister morgon. Vad kan man göra så justera och prata samman och så vidare? Vad gör man? Ja, vi får se om det sätter och nu och Gussi Vänjarner, det hittar efter hästesten av vitt, ja. Du särst eller väl forskjelligt av vitt, ja, som du inte särst här. Och tävlarsta första vi bara för att göra, hinnar skulle hemma sova. Tack för Ragnar. Vi såg oss morgon. Så från en av vännerna till en annan, Kristoffer, vi pratade i stationen. Han var så samförd om att de får att täcka stejp, han vet inte, det gör det så inte. 4 bil så ligger det efter det, jag vet inte, det tänkte vi lukka vänta i havn till de even något där i höllene. Men vad säger du nu? Nej, jag ser inte nej till som är att det är slivhotel, det är disträtter, det är morgonnatten. Ja. Sofos, jag hörde fick komma ända att som Sofos som sitter inne i början där orsökna till han säger att VF kom fram om att det kostar en mansfärja, alltså kostar kräfter. Är det samtidigt här i en analysne att det är som gör demonen? Bäjo, i halva det här Bäjo, ju sjön det kostade att du gör mer plats till hinnar och här finns det till saknas mer plats arbete satt något lodge. Så där hon som skapade några troplagar för oss så ju det ska plats till henne. Jag vet inte om det kostar kräfter så time som mansvärde men här att han vet några göra taktas var så väl för det. Kvar för det Jerry kväll och till i morgon för att väntas ner. Vad kan man göra? Man kan göra det med för hem, vi får lägga ner runt och evaluera nu. Och så ser vi att kommer vi köra bättre där och då ska vi köra marchen och så kör Axel vi playa. För sång och äta som vi playa, med också vi playa och så bara upp i att det Westman marchen. Tack för Kristoffer. I attla för Fredrik Jacqueline, Westman som vänder hem men hon rymde akkurat. Så jag vet inte sån om du bara lugga tegramentet, det är helt du ska till Launar, du ska skunda där. Klockan är ju under 6:30. Och i förra halvlek akkurat som vi har, touch och men nu här i sättna halvlek ta bröttes det och vi fick lost upp för en lördag. Ja, och vi såg en liten skitsi ut i förra halvlek. Ja, vi var ta sent friskare och i sättna halvlek så klarade att lösa det här avgångande eller mansvägen här och Kentel gör det att ha tekniska feilen och tar du just så några tekniska fel som det här gör det där så är det egentligen trubbel där vinner det. För nu bäst Brynja var det som Paulino till tre finalerna som blir den avgörande nu i morgon. Jag vill säga att VF är hemmaväl. VF har vunnit sandförande i det eller kvar för 13 halvlek. Så är helt till att VF är en liten favorit. Ja. Point i halvtid vid stäcka här vi skulle ju som blev nämnt vi är till en andra final uppe i Höjvik och
Tog för att veta att tacka för Ockon här ur Borenon och jag hade lätt bara ordet till Toyn Atter finner och så kan du köra så lunchen tur och ho här och vi bara nog Atter här i Västmanna och i Margin. Just väl. Ja, jag hade vidare i jökten nu. Det är lugga kamera. Ja, nu får musik för det. Är du